vi har ju glada ägare på plats också till Blown Away. Grattis till att börja med. Tack så mycket. Ni verkar vara ett härligt ägargäng till Blown Away. Ja, det är jätteroligt. Det är kul att äga häst på det här sättet genom ICKB. Och man får vara med och dela svansen, som jag brukar säga. Och vad säger du om loppet idag? Ja, hon var ju fantastisk, var hon verkligen. Hon har ju gått bra hela hösten, som Claes sa. Och det verkar ju som hon har vuxit i storleken. Därför det var lite jobbigt i somras. Då såg det helt annorlunda ut. Men nu verkar hon vara på verkligen rätt väg. Ja, verkligen. Det var fantastiskt. Jag trodde inte hon skulle orka liksom på slutet. Men hon svarade upp bra. Verkligen så. Stort grattis. Tack så mycket.